Blekinge är ett av Sveriges minsta landskap. Från öst till väst är länet 10 mil brett och från norr till söder 3-4 mil. Det är ett mycket varierat och rikt landskap som rymmer många olika typer av natur. I det sydöstra hörnet av fastlandet ligger en av Blekinges 100 naturreservat, Torhamns udde. Den flacka udden med sina betade strandängar är bland annat känd för sin rikedom på fåglar. Skärgården söder om Torhamnslandet är grund och består av en mängd låga, flacka öar. Här har människor bott och verkat under tusentals år. Idag används dock de flesta husen endast under sommaren. Längst ut i Sveriges sydöstra hörn ligger Utklippan, en sista utpost med fyr, vandrarhem och småbåtshamn. Här vid Utklippan bor en allt större grupp av sälar. Mest är det gråsälar, men här finns också knubbsäl. Skärgården runt Karlskrona har sedan staden grundades på 1600-talet präglats av militär verksamhet. Stora områden har varit stängda, men idag är skärgården åter öppen för alla som vill njuta av den. Blekinges övärld är Östersjöns sydligaste skärgård. Och 2011 blev skärgården och hela kusttrakten i Karlskrona, Ronneby och Karlshamns kommun godkända och förklarade sin biosfärområde av UNESCO. Biosfärområdet har fått namnet Blekinge arkipelag. I området där kommunerna Ronneby och Karlskrona möts har vi en av landskapets mest oexploaterade skärgårdsavsnitt. Här finns stora och gamla bok- och ekskogar som växer ut och möter havet. Lövskogskusten. En naturtyp som är unik för såväl Sverige som Europa. Här ligger flera mycket besöksvärda naturreservat. Tromtö med sina underbara skogs- och havspromenader. Almö med lättillgängliga badvikar och strövänliga hagmarker. Listerby skärgård med flera mycket vackra och betade öar. I Ronneby finns länets enda kulturreservat, Ronneby Brunnspark.
Den gamla Brunnsparken har en 300-årig historia och under lång tid Sveriges förnämsta och mest besökta kurort. I anslutning till parkområdet ligger Brunnsskogen, ett gammalt, attraktivt skogsområde med höga naturvärden och rikt på utflyktsmål. Följer man Ronnebyån ut till havet så är Karön den första ön man möter. Karöns bebyggelse är från brunnsepoken på 1800-talet. Än idag är ön ett attraktivt utflyktsmål som kan nås av en liten färja. Blekinge är rikt på åar. Det har format ett sprickdalslandskap på sin väg från Småland i norr ut till havet i söder. Bräkneån är en av de renaste, artrikaste och minst industripåverkade av länets åar. Längs med Bräknån finns flera madängsområden. Madängar är låga, öppna områden intill ån som periodvis är översvämmade, främst under våren. Här är det frodigt med växter och artrikedomen är stor både bland växter och djur. Ju längre norrut mot Smålandsgränsen man kommer, desto magrare och stenigare blir markerna. Här är det ont om odlingsmark och barrskogen breder ut sig. De norra skogstrakterna har alltid varit glest befolkade. Eriksbergs viltpark är norra Europas största inhägnade område. Här får man åka runt i egen bil på safari och titta på hjortar, mufflonfår, vildsvin och visenter. I Blekinge finns närmare 1000 sjöar. Några av dem ligger i naturreservatet Långa Genäs, strax norr om Karlshamn. Området är ett utvecklat friluftsområde med vandringsleder, vindskydd, camping, badplatser och möjlighet till fiske. Thank you.
Olofström ligger Blekinges största sjö, Halen. Här finns ett populärt friluftsområde med bland annat ett kanotledsystem som sträcker sig över flera sjöar. Mörrumsån är länets största och mest kända å. Det är en av södra Östersjöns enda åar där laxen fortfarande vandrar upp för att leka. Flera delar av Mörrumsån är skyddade som naturreservat. Längs med hela ån finns det gott om spännande vandrings- och cykelleder att utforska. Längst västerut i Blekinge ligger Sölvesborgs kommun och Listerlandet. Här möts man av ett flackt och bördigt jordbrukslandskap som liknar de skånska slätterna. Utanför Listerlandet ligger Hanö. Ön har ett 20-tal bofasta personer och hit går det dagliga färjeturer. Hanö har en mycket variationsrik natur. En hög bergsrygg där fyren står på den absoluta toppen. Gräshedar som betas av viltgående dovhjortar och en av Sveriges största avenbokskogar. Hanö är en riktig pärla bland Blekinges alla öar.